Hur stor är då sannolikheten att hon går med förlust? Så Jag börjar med att titta på antalet möjliga utfall. Antal möjliga utfall. Ja, Vi har fem stycken val där och fem stycken val där. Så 5 gånger 5 är lika med 25 stycken. Och att gå med förlust så kan man ju då välja att eller välja man får noll kronor där Och då kan man ju dra en femma så får man ju mindre än 10 kronor. Eller man kan dra den där femman Man kan dra ettan där Eller Förlåt man kan dra nollan där också eller ettan där Så det finns alltså fyra stycken alternativ Så det blir noll kronor Plus noll kronor vi kan dra noll kronor och fem kronor och vi kan dra noll kronor plus den andra fem kronor. Eller vi kan dra noll kronor och en krona. Så här är alltså fyra stycken möjligheter. Och sen kan jag ju ta... Nu ska vi ändra färg här. Jag kan ta den här en kronan här och så sen kan jag välja att, eller välja, jag drar den där femman. Den femman. Jag får nollan eller jag får ettan. Så det blir alltså då, byter jag tillbaks till den blå. En krona plus fem kronor. En krona plus fem kronor. En krona plus noll kronor. Eller en krona plus en krona. Så här är det också fyra stycken. Så totalt åtta stycken möjligheter. Sådär. Finns det någon ytterligare möjlighet jag har? Ja, det finns faktiskt två stycken möjligheter som jag inte har skrivit upp. Så här har vi en 5-krona, och jag kan ju få en 0-krona där, eller den där 5-kronan och en krona. Så att totalt sett så blir det 10 stycken. Alltså jag kan få 5 kronor plus 0-kronor, och jag kan få 5 kronor plus 1 krona. Så antal möjlig eh, gynnsamma. Utfall är de här åtta plus de här två stycken. Så det blir tio stycken gynnsamma utfall. Så sannolikheten för förlust är då 10 genom 25. Sådär.